Jag heter Johan Olsson. Jag jobbar på ICA Nära i Bräkne Hobby. Jag har valt Strongpoint för att första hand för att det är bra produkter och bra lättanvända produkter och sen är det även för servicen. Snabb och tillgänglig service. I 5 år har jag planerat att starta näthandel. Sen har det inte riktigt varit läge för det har ju varit lite för små volymer och sånt. Men nu när pandemin kom så ville ju alla handla på nätet. Så då fick jag ju starta det väldigt snabbt. Ja, alltså i september när vi skaffade första skåpen så dubblade vi ju omsättningen på näthandeln bara efter ett par veckor. Och framåt jul i vintern så hade vi ju ökat så mycket så att skåpen räckte inte till så många som vi hade köpt. Så nu för en månad sen så köpte jag ju mer skåp för att klara av behovet. För mindre butiker så är det här ju enda lösningen för här kan ju de spara jättemycket tid. Vi har ju 10 stycken utlämningstider varje dag. Behöver man inte lika stort skåp än om det var 100 stycken eller 50 stycken kunder samtidigt i värmning. Skåpen används ju säkert 7-8 gånger per dag i samma skåp. Butiken ligger ju i ett litet samhälle, en by här på landet. Och de kunderna jag har bor ju här, rätt så nära butiken egentligen. Och har jag då skåpen, så det är smidigt för dem där människor förbi från jobbet. Kan de lika köra och hämta, det tar 1 minut. När vi skaffade skåpen i september, tills nu så har vi nästan tredubblat omsättningen på online varje vecka. I och med att skåpen är så bra. Kunden uppskattar det så mycket så att de är jätteglada. Just nu ligger vi på 250 kunder per vecka. Alltså jag har ju en vinst på ungefär 7% varje månad. Efter avskrivningar och kostnader, alltså alla kostnader, efter alla kostnader så är det 7% vinst. Men nu när jag skaffar Stormpoints skåp så sparar jag minst 2 arbetstimmar per dag. Stormpoint tar ju många olika lösningar för att, som jag gärna rekommenderar för att det sparar väldigt mycket tid. Väldigt smarta lösningar. Det är väldigt tidsbesparande för oss.